Zlatan Ibrahimovic. Vi kan sätta punkt där. Det behöver inte sägas någonting mer, därför att det vi då har sagt, det är den enskilde spelaren som är den största i svensk fotbollshistoria genom alla tider. Jag är glad över att en del av min yrkesverksamma karriär har fått vara samtida med Ibrahimovic. Jag var inte med när andra som betydde mycket för svensk fotboll var starka på 40, 50, 60, 70-talet och framåt. Men jag tror att Ibrahimovic verkligen största del kommer att bli klar för oss först en stund sedan han lagt av. Därför att jag tror dessvärre att det kommer ta väldigt, väldigt lång tid, om det ens inom ramen för min livstid kommer hända igen, att vi får en spelare av den digniteten. Så jag kanske inte ens behöver säga Zlatan Ibrahimovic. Jag nöjer mig med Zlatan.